Johan. Hej, hej. Du, vad var det som gjorde att du blev konstnär från allra första början? Ja, jag har funderat lite på det, men jag har nog alltid varit konstnär. Jag kan nog inte minnas att jag inte har varit intresserad av att skapa och visualisera saker och ting. Jag kommer ihåg redan som barn så ritade jag och fantiserade hur mycket som helst. Så det har nog alltid pågått. Men sen är det klart att sen har jag mest av större delen av livet har jag jobbat bredvid liksom, med saker och ting. Men när nu jag blev uppsagd på mitt sista lönejobb för en 20 år sedan så då öppnade sig liksom nya möjligheter. Och kände att då kan jag leva på att satsa på någonting annat.